Idag ska vi titta på hur man mäter upp sfäriska glas i vertometern. På filmen här så kommer vi att använda oss av en vertometer med en bildskärm så att ni kan se vad jag gör. Inne på verkstaden sen så har vi vertometrar med okular där ni tittar in i en tub. Det första vi gör det är att vi ska få testmärket tydligt och ställa dioptriskalan på 0. Jag går från plus mot 0. Då ser ni hur märket blir tydligt. Går jag över på minussidan så suddar det till. Återigen så är det otydligt. Jag vrider tillbaks tills jag har en tydlig bild av testmärket. Och då står dioptriskalan på 0. Testmärket kan också snurras och idag har vi sfäriska glas och då är det lättast om vi ställer testmärket rakt. Inne på verkstaden tittar ni sen i okularet och ställer in okularet. Då går det till så att ni vrider ut okularet moturs tills testmärket är helt suddigt och sen så vrider ni tillbaka okularet tills hårkorset är tydligt. Och det här är för att ni inte ska sitta och ackommodera, ställa in ögat när ni gör mätningarna. Då är det dags att placera glasögonen på vertometerbordet. I regel börjar vi med höger glas som då sitter på vänster sida. Jag håller glasögonparet stabilt på vertometerbordet och spänner fast det med hållaren. Nu har jag alltså satt in ett par glasögon med styrka här i vertometern och då är inte testmärket tydligt längre. Tittar man i okularet eller som här på displayen så ser vi att testmärket är helt suddigt. Och nu ska vi vrida dioptriskalan tills testmärket blir tydligt igen. Nu ser vi att det börjar bli tydligt. Och där har vi ett tydligt testmärke. Och styrkan visar -3,5. Nu behöver jag justera linsens läge så att testmärket sammanfaller med hårkorset. Jag får skjuta linsen i sidled för att den ska vara mitt i. Men jag behöver också justera höjden. Skjuter jag linsen för långt så flyttar testmärket ut i sidled. Har jag det centrerat så är det bra. Men det kan ju också bli så att jag skjuter över det för långt åt sidan. Men jag ställer den alltså i mitten. Höjden justerar jag genom att höja och sänka vertometerbordet. Och när jag har det precis i mitten, då är glasets optiska centrum färdigt att prickas upp i vertometern. Nu kan jag märka upp optiska centrum och det gör jag med hjälp av vertometerns färgstift. Jag hämtar färg på färgstiften och fäller fram prickanordningen så att jag kan sätta en prick i mitten av glasets optiska centrum. Därefter fäller jag upp spärren och tar bort glasögonparet. Och den lilla pricken i mitten är den punkt som jag sedan mäter PD:t till.